Bengt, hur länge har du jobbat här på företaget? 33. Lång tid. Hur länge har du jobbat här? Ja, jag har snart 33 år. Ja. Oj då. Ja. Det är lång tid, ja. Ja. Du var svetsare förut, va? Ja. Det kommer du väl ihåg. Ja, vi var svetsare bägge två. Ja. Sen har vi gjort lite varje här. Ja. Men det har varit roligt här. Ja. Och trivsamt. Ja.